48 74 eller 52 36. Ni ser figuren där. Axel har en kran som står och droppar. Han säljer en burk under kranen. Vi antar att en droppe har formen av en klot med diameter 3,0 mm. Hur många droppar måste falla i burken för att den ska bli full? Ja, det är någon som kontaktar hela tiden. Och vi har millimeter där, så jag skulle kunna använda millimeter istället på allt. Så har jag 95 där, millimeter. Och den här är 55 millimeter. Så volymen på cylinder är stort B multiplicerar med höjden. Så har vi radien upphöjt till 2 multiplicerar med P multiplicerar med höjden. Så radien är hälften av 95, 47,5, eller 90 är 45. Och sen, ja, 2,5, 47,5 i kvadrat, pi multiplicerar med h. H är 55. Så får vi 47,5 i kvadrat. Multiplicera med 55. 47,5 där. Så får vi 1024,93,075 kubikmillimeter är det. Ah, med pi till och med. Jag har inte räknat med pi. Så det finns pi i den. Än så länge. Okej? Okay? Och volymten klot då är 4 multiplicerar med radien upphöjt till 3 multiplicerar med pi dividerar med 3. Vad är radien, säger den? En diameter är 3. Så har vi diameter är 3,0 millimeter. Så har vi radien är lika med 1,5 millimeter. Okej? Okay? Så har vi 4 multiplicerat med 1,5 upphöjt till 3. Multiplicerat med pi dividerat med 3. Så har vi 4 multiplicerat med 1,5 upphöjt till 3 dividerat med 3. Det blir 4,5 pi. 4,5 pi kubikmillimeter. Hur räknar vi nu då? Vi räknar V av cylinder dividerat med V av kloten eller vatten som droppar. Så har vi 124,093,75 pi dividerat med 4,5 pi. Som ni ser nu, pi har ingen betydelse just nu. Det är, det blir 1 när jag dividerar dem mot varandra. Så 124,093,75 dividerar med 4,5. Så det ska vara 7576 droppar.